Det här är Akbar Nalle. Han sover. På morgonen, när klockan är tidigt, Akbar Nalle alltid sova. Det här är också Akbar Nalle. På kvällen, sent, då Akbar Nalle aldrig sova. Han är alltid vaken och han gillar att festa. Eller hur? Just det. Akbar Nalle är din vän. Vill du donera? Ring Sven.